Vi tycker att det är en otroligt viktig fråga. Sen 2017 har vi faktiskt arbetat med klimatet på olika sätt. Efter vi hade pratat med många av våra tränare och åkare, framförallt äldre, så inser vi att klimathotet är någonting som varje dag riskerar vår sports framtid. Vi möttes av många kommentarer som att liftar har blivit flyttade på grund av att glaciärerna har smält så mycket. Vi lever ju inte det bästa och det klimatsmartaste livet i den verksamheten vi bedriver. Och är det någon som behöver hjälpa till med det här så tyckte vi nog att vi borde dra vårt strå till stacken. Det fanns 5 områden som vi kände att här inom vill vi ha fokus. Och det var transporter, det vill säga alla bilar och bussar som vi åker runt i. Resor, när vi reser ut i Europa med tåg och flyg och båt. Det var vårt kontor, det var våra hotellnätter och det var vår mat. Och när vi börjar se oss omkring i vår partnergrupp så inser vi att vi har ju företag som jobbar i stort sett med alla de här olika frågorna på vardagsbasis. Och alla har ju någon slags miljöarbete inom sin egen bransch. Så att vi tog faktiskt rygg på dem och lät dem lära oss kort och gott hur vi kunde bli bättre. Nu kommer vi faktiskt göra det för hela skidförbundet, alla 10 discipliner. Det viktigaste är att man får ut budskapet och man får ut information till alla i organisationen, för då händer det saker. Många åkare börjar plantera träd efter hur många världscuppoäng de tog. Och sen gick de ut till sina partners och sa att jag kommer plantera ett träd för varje världscuppoäng. Gör detsamma. Och så på det sättet så fick de faktiskt ganska många träd planterade under en säsong. Nu pratar vi med ett företag som heter Carbon Zero Products, som tillsammans med oss ska hjälpa oss att kompensera det vi släpper ut, och förhoppningsvis mer än så att vi också ska kunna bidra till att samla mer koldioxid i skogen. Och förhoppningsvis då i en framtid så hoppas vi, beroende på hur man kompenserar, att vi ska bli klimatneutrala och vara det första idrottsförbundet som åtminstone är öppet klimatneutrala. För det vet vi inget idrottsförbund än som är. Vi försöker ju ha en klimatvinkel på alla företag som vi skriver avtal med. Vi har ju skrivit ett nytt klädavtal med Huskywear, som är ett svenskt nystartat klädmärke som är klimatkompenserade från dag ett. Och det är ju naturligtvis jättepositivt. Förhoppningsvis tillsammans med alla de som följer oss så kanske vi kan göra någonting som ger ringar på.